Ultimat. Yes, då var det dags för runda ett. Vi har vunnit det ultimata tärningsslaget. Och vad säger Modo? Säg att vi har en runda två Vanquisher. Då är det en key. Vi har också den här. Men jag vill nog hellre börja med en sån här för att kunna ge mig mest beatdowns, så att säga. Den här är i och för sig god för att den, om vi spelar den här runda två har vi mest chans att trigga den. Men ja, jag tror ändå värdet av att gå beatdown är viktigare faktiskt här. Frågan om vi mötte kicken så här. Det var inte vad vi ville dra, men nu ska vi se. Sådär. Ska vi se om vi drar en alv nu första runden. Det skulle vara jobbigt. Jag är osäker på om det här är rätt play, men jag tror att chansen att vi drar ett land är ändå relativt stor, så. Ska vi se, nu kommer någon annan inspelning här in och stör såklart. Ska vi se. Det där får vara i bakgrunden. En Kitkin Great Heart. Okej, en 2-1 som kommer kanske bli first strike alltså. Men vi har ju ändå Earthborn-tricket så. Det här är någonting som är fruktansvärt störande. Vi kan nog stänga det så länge. Och jag hade givetvis träffat. Det är lite störigt. Men sånt är livet. Trade nog för att jag får 3 skada. Jag hade inte kunnat slå med den här. Okej, ska vi se. Kommer det en guy nu? Det här kan jag givetvis inte locka. Inte för att jag hade velat heller. Vad jag vill säga är ungefär att jag tänker inte blocka. Det kan vara F6 till och med. Okej, det här. Det här är plågan när man går igenom med Camtasia varje gång man spelar in förresten. Bara så nu. Om ni inte visste det innan så vet ni det nu. Kan vi förhoppningsvis kryssa det här. Det här är fruktansvärt störande. Jaha, hon cribswappade min gubbe, okej. Okay. Det var väl tråkigt. Hon gjorde det. Ja, just det. Anledningen till att jag slår är att jag inte kan blocka om hon nu spelar en giant, vilket är ganska troligt. Annars kunde jag ju ha valt att inte slå, men det kommer nog en giant här ganska säkert. Ja, precis. Ja. Inga blockers. Där kommer ett land. Så om jag slår så lär ju hon blocka och då kan jag lägga Earthbron. Om hon inte blockar däremot så kan jag ju bara lägga gubbe, så jag tror att slå ändå gött. Det låter mig också eventuellt alltså om hon inte blockar så kan jag bara lägga Battleland Oak. Sådär någonting. Jag hade kunnat slå med den här också, men då kan jag inte reinforce, alltså det är frågan om det hade varit bättre. Och nu kan jag dessutom, om hon inte har en giant blockad. Men det ser ut som hon har det. Mountain Walk, okej. Okay. Det är lite större.
attacka, då kan hon inte dubblocka. Antingen att säga hon är att jag vet faktiskt att det är en tjej jag mött. Jag har sett hennes inspelade video på något ställe. Det var inte bra. Men ska vi se, vill vi spela defensivt här? Skulle kunna spela defensivt, men det kan gå tokigt på många sätt. Så nu är allt jag vill dra en forest typ. Annars blir det tråkigt. Jag kan klicka ner. Yes, nu kommer något bra här. Ja. Plus 2 plus 1 och haste. Vi kan ha en chunk i den här också. Yes, får honom där han attackerar. Så allt jag vill är att dra ett land. Då blir det bra. För då kan jag ha tillgång till reinforcement. Forest är dröm topdeck. Yes, jag tror inte vi behöver chumpa riktigt än. Nej, jag kan ta det. Kom igen, forest. Yes, gött. Okej, okay, så vad vi vill spela den här rundan. Definitivt spela en forest. Vi pumpar den här till 3-5. Sen skulle vi kunna spela en Cloudcrown Oak. Då pumpar vi upp den här. Vi kan också spela en Ambassador Oak så får vi en chumpare. Okej, okay, jag tror att det bästa är att helt enkelt... Jag skulle också kunna slå med båda. Se om hon blockar. Och blockar hon inte så dör hon. Om jag däremot spelar den här så måste hon blocka. Frågan är... Om jag slår kommer hon att blocka. Jag tror inte det. Nej, precis. Så nu vinner jag. Så det här var en intressant läge där jag valde att det uppenbara playet är att bara spela en tree. Folk slår och tvingar henne att blocka. Men om jag bara slår så att det inte blir dödligt så ger jag henne chansen att försöka vinna. Utan genom att bara släppa och sen så slå tillbaka på något sätt. Så det har varit ett bizarrt läge när jag tror att det är bättre att bara inte spela det uppenbara playet. Okej, okay, så hon är rödvita Giants. Så vi får verkligen se upp med Thunderclaw. Thundercloud Shaman. Frågan är om vi vill bära in någonting. Jag tror att en rödvit lek har väldigt många svar på den här. Så. Den här känns rätt bruten mot den leken i sig. Jag är verkligen lockad av att trycka in den. Finns det något som är dåligt? Skulle kunna nu när jag under draw ta ut den här. Ta in den här. Och då måste jag givetvis ta in en planes då. Sådär, jag tror det kan vara bra. Man är ju lite mindre sugen på att spela rött när morsan har visat en mountain walker. Men hennes lek verkar bra. Och det kommer bli tufft. Så vi får se hur det här kommer att sluta. Pausa medan hon dricker en bass eller vad det nu är hon gör. Jag önskar jag hade en bass. Jag har bara 3-5. All right, vi är tillbaka till en mull tyvärr.
Vi har en ganska god hand, men ja, LSV skulle ha hållit den här. Den har ju mycket potential. Ja. Men frågan är om vi vill gambla så hårt. Vi har nämligen två drawsteps på oss att dra en forest. Det här kanske inte är en så jäkla uppenbar mull som man skulle kunna tro. Men... Ja, därför dugar det inte alls bra, men vad gör man? Den här, jag vet inte hur mycket den här kommer göra mot. Kanske den här kortet jag skulle tagit ut, men vitt brukar ändå ha en del flyers. Så... Okej. Okay. Det var nice. Kom igen, spela en flygare. Det hade varit gött. Och så vill jag ha land också. När jag ändå står här och... Aj, aj, aj. Det var ingen bra topp. Jag tror jag visar en... Avian Changeling. För det är nog det kortet som jag kommer spela om jag drar mana till. Aj, aj, aj. Okej, ja, det här kortet vill vi givetvis... Vänta, den här. Vem är det som har... Ja, Forest, okej. Och hon visar en Swell of Courage, okej. Och jag innebär att jag kommer ta 3 skada och det här kortet är bra. Hon vill behålla det. Ja, då kan vi ju ha det i åtanke. Okej, och nu kan ju vara grejen att vi inte har någon removal komma och kosta oss här. Jag tror det bästa är att spela den här ändå. Maximera manan och låt oss hugga nästa rund. Ja. Oj, ingen giant. Det är bra för oss. Okej, jag hugger in i nextnapp om det nu är det hon har. Skitsamma. Man kan inte spela runt det kortet för alltid. Så maximerar vi manan. Nästa rund om vi drar en forest kan vi spela båda. Okej, så hennes hand är Swell of Courage och några okända kort. Det här kortet har en känsla att kommer krossas. Fortfarande ingenting. Jag har helt glömt vilka flashkort som finns. Men det får vi väl se. Jag tror inte det finns så många. Finns det nog inga flash giants i alla fall? Hoppas inte. Men det är möjligt att jag springer rätt in i Void Killers verdikt. Usch, det hade varit ett jobbigt kort i mötet. Det är kortet jag passar. Jag hoppas inte de spelar Void Killers verdikt. Det kortet kan jag typ inte slå. Okej. Om man vet på konsten så jag vill inte ha en Plains. Okej. Okay. Hon la den på botten. Oj, hon bara skopa. Det var det värsta. Hon måste ha haft Void Killers verdikt på handen men inte haft ett land. Okej. Okay. Very well. Vi syns i runda 2.